Nu är jag igång. Tjena allesammans, är det bra med er eller? Med mig är det jävligt bra. Samma här, vi är väldigt trötta då. Ja, vi är ganska trötta. Klockan är typ, vad är klockan? Ja, den är inte så mycket, den är halv, typ, den är typ 11 faktiskt. Men det har varit en ganska lång dag, skola ändå. Ja, vi har haft prov. Ja, vi har fixat väldigt mycket med försöka kunna inspela, så vi spelar in en video i säkerhetsfall. Och det har blivit bra, så här är vår sista game. Det är vår sista game för dagen. Hur vill vi landa där? Vi failar allt. Vi kan köra... Vi kör där nu. Men i alla fall, det här är som en bonusvideo, i princip. Ja, exakt. Ja, men om ni ser den, så är det, om ni ser den nu så kommer, har det varit ett bra game. Eller i alla fall ett helt okej game. Då har det varit bättre att uppe. Inte för att vara, inte för, ingen spoiler så. Ja, och jag är ganska ledsen för kvaliteten. Det ska funka, jag har bara inte hittat inställningen på OBS som jag använder. Jag rekommenderar att kolla på telefonen. Och jag hittar inte heller på hur man laddar upp. Jag är ganska ny med det här, så förstår, förstår ni? Jag hittar inte heller hur man laddar upp till högre. Jag försöker ladda upp 1080, men den laddas upp till 360 bara. Men vi löser, vi ska fixa det nu. Ja, vi ska fixa det. Vi ska men... gå för att jag gör... Kolla på telefonen. Det är lite bättre där. Ja, det är ganska mycket bättre. Jag har ändrat en kvalitetsinställning. Kom, jag har lite shit för oss. Tack. Jag behöver... Kan vi landa här ensamma igen? Ska vi döda bottarna? Get her. Okay, jag drog ifrån honom. En knockad. Bra. Jag tror att det kommer riktiga personer. Jag tror det. Lätt? Ja, det är det. Riktiga personer. Döda. Jag har ingen skott. Varsågod. Nu behöver jag en sniper. Det är jag som kastar granat under. Jag vill bara kasta iväg dem. Så att ingen annan kan få dem. Du råkar inte ha mycket avstånd nu. Jag har ganska mycket, ja. 114. Ja, jag har 14. Du kan få det. Jag kan hitta det lugnt. Nej, men jag droppar här, kom. Jag droppar några bara ifall det blir fight. Yes. Så har jag fullt mag i alla fall. Det är bra. Man märker att vi är lite trötta nu. Våra föräldrar ligger uppe på det. Ja, jag är riktigt... Som
mina ögon, de slappnar av så är de så jag, de är inte trötta. De blir helt trötta. Ja, det har varit en tung dag. Ja, det är matteprov och morse som tog av den. Ja, jävlar, den tog energi. Det var så många, jag tror inte så många som har varit så fort. Så många gick ju liksom när de fick gå. Jag vet, man ska ju använda sin tid. De gick inte upp och in. Det blir sämre som gick direkt liksom. Och sen så hörde man Victor, för så här Victor är de som... Det kommer folk. Det är folk här. Kommer. De är med mig. Bra, jag är under dig. Jag springer upp. Är det en arab? Jag tar hans kort. Jag vågar göra det. Sexy. Ja, hans kompis är där nere. Är han? Kompis är där uppe nere. Han är där, han är där. Han är lurad alltså. Det är jättelångt. Jag lyckas försöka sända den. Kommer det fler? Nej. Fan, kom bomben ifrån. Ja, de bara kom. Ja, men det var han. Jaha. De bara kom, Lina. Det är ju nog sett. Så det ser ju riktigt bra ut för mig. Men man vet inte hur det är på inspelningen och inställningen. Nej, men vi får se. Ja, det är det enda vi får säga liksom. Men hittills ser det ut att vara ett helt okej game. Ja, det rullar på nu i alla fall. Ja. Bara att ögonen orkar knappt bara öppna, men det är löser. Du kanske kommer redigera den här videon. Det blir ett jättebra game för mig. Det är bra. Annars kommer jag bara... Jag måste lära mig lite mer om copyright och... musik och sånt som man får med. Det är vår andra video. Det vi har gjort. Vi spelar in som tusen idag, men vänta strax till. Vi börjar hitta lite grann. Så det är egentligen vår tredje video, men vi tog bort den eftersom den var ingen direkt bra. Man hörde inte mig och massa saker. Ja. Så är det. Så är det. Ska vi gå och få droppa? Ska vi chilla? Sen imorgon blir det en vlogg också. Ja. Det blir trevligt. Vi vet inte vad det blir för vlogg. Nej, vi gör lite allt möjligt. Jag vill färdiga mig upp på en vlogg. Jag har sniper just nu. Vi kanske kommer klippa lite för... Du kan väl typ redigera bilden på din... sak som du gjorde förra på. Video? Ja, för jag kanske drar ner och fiskar lite mer senare på tvär. Ja, men kan jag lägga in det bara. Om inte du orkar fiska på dem. Exakt. Ska vi dra hit till Superlop? Nu så har den landat i säkerhet här. Nej. P90. Du kan få den. Tack. Och ta den här big shielden. Ja. För att jag kan inte hålla den. Jag kan hålla medkit. Jag håller ett medkit. Det var därför jag droppade big shielden. Nu kommer det folk. Satan. Den är knockad. Han är taggad.
Jag hugger ner er. Han är så jäkla vit. Jag vill droppa mig kort. Han kommer dö ut stormen. Ja, jag kommer också dö. Och du får, vi får. Han är död. Du får rösta mig. Jag hinner inte, jag kommer jo. Dö. Nej, nej, jo, du kommer hinna, du kommer hinna. Ta mig till dig. Ja, jo, du hinner, den ska då vända. Okej. Okay. Och sen tar du mig direkt droppa också, jag tror. Okej, okay. Jag är inte så snabb på den. Ja, vi är långt. Ja, det är speed. Kommer en skada 2. Ja, oh, fan, en skada 2. Nej, det var vi får skynda oss bara. Ja, oh, det finns bilar uppe. Så nu drar vi på trappan. Var finns det bil? Här är bilen, kom, kör, kom. Kom. Bara kör. Kom in. Kör. Ska jag ta byggsson under eller? Nej, skit i den. Vi springer den här gången. Vi måste leta meds. Ja, ja. Exakt. Här har vi. Jag har 3 kills som är ute. Vi kör på det här. Bra.